Dani MDA. Murder, murder, man, empty box again. Yow, yow. Yow, yow. Jag har en sprängande huvudvärk, billigt talat som. Äter upp mig, ja, ni bör hört talat som. Hur det går till i din trakt när para jagas, yo. Du kan se det varje dag live i din betong. Shuno har förhör, klockan är för han plockades. Han då har en fläskläpp för fäll och han lockades. Tredje sitter räkta för han lockades att tappa snabba flow. Alla grabbar åker in och mamma väntar på sin tur. Som en man och göra det som krävs och kämpa på i leken. För det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt ändå. Vi överlever. Ja, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt ändå. Det är så vi lever. Jag varje dag samma sak, alltid detta bara knas. Inte en krona i min fika, det är sånt man kan laga av. 22 år och passerat äger ingen araba. Ingen körkort, ingen jobb, bara min vibe i ganja. Glömmer mig bort från egna knas till en ljus framtid. Grabbarna dör och garv och säger du är sjuk Danny. Men jag skiter i, röker av, blir stuk av mitt weed. Måste vara specialist på att missbruka tid. Det är så vi lever, hostar, rök och dödar hela scenen. Märkish barn och gud som säger vill du följa med mig. Tjäna cash på spelning, bränner upp på krogen bredvid. Det är fan värre än Lyxfällan fast ingen 3D-TV. Så är det, lärde mig planera ekonomin. Basera på den kranen, ska ha cash för det på krit. Men jag skiter i, svär för här på gatan är det kris. Jag kan fly så det blir vad det blir. Alla grabbar åker in och mamma väntar på sin tur. På flera år sen man krigar på i området. Många ting man ska ha råd med. Blir bara mera problem nu. Men det är vad det är nu. Det är lugnt, det är lugnt. Dun, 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 dun. Nu har vi säger red. Säger vi night. Red.